allesammans och välkomna tillbaka till lite mer Phasmophobia. Idag så är vi, precis som tidigare, Isabel, Sanna och Mikael. Hallå! Visst är jag vacker? Ja, riktigt vacker. Så vi har lyckats övertala Mike att haka på här på lite ghost hunt. Dagens jakt. Vi ska ta reda på vad det är för spöke vi har att deala med. Vi ska hindra spöket att jaga oss med krucifixet. Vi ska ta en bild på spöket. Och vi ska detekta ghost presence with a motion sensor. Har vi det? Jag tror vi inte längre. Inte ny. Nej. Vi köpte ingen nyhet. Nej, då har vi inte det. Spöket heter Stephen Thompson. Stephen Thompson. Och den respondar till alla. Och vi ska in i ett farmhouse. Det här kan vara samma ställe som tidigare, men det blir spännande. Jag tar termometern bara för att se om vi kan få freezing temperatures. Jag tar lampan och så tar jag kameran. Jag tar en enkel lampa. Någon måste, ta krucifix. Lala. Jo, den här har vi ju kört. Så att det här borde vi fixa fint. Ska vi se. Jag är så van att det ska gå snabbare i det andra spelet som vi testar. Nej, det ska vi se. Jag tar den här så jag kan få. Åh, det här var äckligt uppe för trappen. Det är ganska lugnt in i köket. Det är 16 grader varmt, så ganska skönt och behagligt. Äckliga jävla tavlor överallt. Bam, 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 bam. Här har vi en pensel. Den går inte att ta. Hammare kanske? Nej. Ingenting. Jag går runt med Eva just nu för att se. Kolla skåp. Nej, tempen är ganska lugn än så länge. Dörren är låst där utåt. Vad är det här för rum då? Det är en liten toalett. Åh, vad mumsigt. Åh, här har vi en liten... Nej. Oj, det pep. Det pep här. Vars piper? Det här är verkstadrummet. Va? Okej. Okay. Vars? Hur starkt? Oj, nu är det 2 grader här. Det piper 2 här borta. Det är kallt här inne. Eller det, ja, det gick från 15 till... Nu är det 14 igen. Nu är det 3. 14, 13. Weird. 1 grad. Oj, vad det går upp och ner här. Minus... Oj, oj, oj. Testa att lägga kameran här borta, Sanna, istället. Ja, men jag har en. Jag kan lägga ut den. Ja, ah, okej. Okay. Tänkte det kan vara bra med 2. Jag ska gå ut och kolla igen. Om jag sent. Så. Och så någon har släckt i det rummet. Ja, det är släckt där. Nu har jag satt ut en kamera. Här i hallen. Här upp. Har ni varit upp någonting? Ja, det är värst där uppe. Nej, nej, nej. Då går jag inte upp. Jag måste hitta ut. Oh! Storb på där ni ställer ner. Var det det? Ja, det var en då tar jag fan boken och lägger den där inne. Mm. Så ni kan fylla Ghost Orb. Mm-hmm. Är det det första? Ja. Som vi gör. Ja. Men jag hittar inte J på mitt tangentbord. Jag får göra det sist. Nu ska vi se. Vars var det? Här är DAS. Steven Thompson, visst var det han hette? Mm. Alltså var det inne i rummet rent, alltså i korridoren? Aha. Ja, ska se. Awesome. Så, nu har jag boken lämnat här, då kan vi gå härifrån. Jävlar! Vad var det som lät? Jag hörde ett spöke. Oh my god, Mikael! Oh, nej, nej, vad kör du? Oh my god! Jag gick ut på balkongen här. Hörde ni det där? Ja, jag hörde.
Jag gick ut på balkongen. Jag ska släcka alla lampor. Jag ska försöka prata med han. Okej, släck alla lamporna. Släck ficklamporna också. Vänta, vänta, vänta. Låt mig... jag ska kolla ut i bilen och kolla på aktiviteterna. Åh, oh, det är en Ouija-board där borta. Ja, men... jag ska... Ta bild, eller? Det kanske inte var. Jag går ut i bilen. Jag följer nog med. Nej, Mika, stanna i huset. Det är du som sa att annat är läskigare än det här. Ja. Are you here? Ja, den var nyss att spika på 10. Oj. Men den kan inte attackeras förrän om 40 sekunder. Här har vi en toalett. Ja, inte fin. En docka också. Steven Thompson, are you here? Har du en docka? Det där är viktigt faktiskt. Ja. Eller en nallibjörn. Aha. Give us a sign. Alltså det är ju i verkstaden så är det ju 100% ghost orbs. Och vi har lärt oss att vi ska vara resilient, alltså vi ska vara tålmodiga. Och jag vet att spöket är där inne. Yep. Verkstaden är hemmet. 4, 3, 2, 1. Spöket är aktivt. More like he can fucking kill us now. Ja. Men aktiviteten ligger på 0. Jag ska försöka prata med en. Åh, här. Freezing temperatures har vi. Give us a sign. Är du 100 att det är freezing? Ja. Oh. Då fyller jag i ghost orb, freezing temperatures. Och då kan det vara en phantom, mare, uray. Ja, det är någon av de tre. Ska vi se. Släcker jag för lampor. Steven Thompson, are you here? Säg inte hans namn, han kommer bli sur. Ställ bara frågorna. Vem var det som tände? Inte jag. Inte jag. Uh-oh. It's him. Jag kommer dö. Be han att göra någon sign. Show us a sign. Släck ficklampan. Show us a sign. Det är en ghost orb rock på dig, så. Vänta, vänta, vänta. Jag kommer in med krucifix. Hello? Ta med dig en UV-lampa, Pontus. Det kan du fet glömma. Okej då. Jag skyndar mig in. Jag ska bara kolla mätaren. Ja, den var lite halvhög. Give us a sign. Turn the lights on. Turn on the lights on. Men hur gjorde vi sist med krucifixet? Håller vi bara i den? Jag tror man ska kasta den på marken från för dem. Jag hittar ju för fan inte. Där borta började det... Nej, det var bara en ficklampa. Mm. Vars är ni? Can you write in the book? Är det någonting på baksidan att man kan gå här då? Can you move something? Hello? Steven. Steven Thompson, can you show me a sign? Jag slänger krucifixet på marken. Men det kan, ska du bara göra när han attackerar. Okej då. Kom igen. Ingenting på baksidan i alla fall. Om du stod hit den nu, eller? Jo, det gjorde jag. Vem kastade den där på marken? Vad då för någonting? Penseln. Va? Vad då? Oh my god. Den är ju här. Mikael. Det är ditt fel, Pontus. Att du ska få mig att spela sånt här. Nu är det kallt igen. Ja, det är jättekallt. Där är han bakom, där är han bakom, för fan, han är bakom! Okej, jag slänger den. Så, kom igen då, för fan. Se då, flytta den där, han stod där. Det är någon ny modell det här. Det såg ut som någon jävla oljig. Se då, han flyttar på den där grejen. Ja. Sorry. I'm not sorry. Okej, jag tar krucifixet igen. Rest in peace,
Han var i det där hörnet, 100%. Så jag ska göra så här. Nu vet jag att han är där. Någon måste ta UV-lampan. Slänger den här på golvet. Boom. För jag ska flytta på kameran. Så att den är här istället. Du kan byta. Men varför då? Vi har redan fått ghost orbs. Ja, men jag vill bara se ifall någon är i bilen. Och jag vill bara veta om han är i det där hörnet. Om det är liksom där han bor. Jag ska kolla om det är något för krucifixet. Ja, gör det. Kolla, ja, precis. Kolla nu krucifixet. Och jag kommer... Mikael, varför alla gått? Varför är jag här själv? Mikael, kom hit nu. Jag ska gå och kolla fingeravtryck. Jag har fått krucifix. Vi har fått den? Mm. Okej. Men vi har inte fått bok. Vi går ifrån nu då. Det kan ju vara... Antingen... Vad heter den här... Där han pratar i... Vad heter radion? Jag försökte det, men han ville inte det. Mm. Jag förstår inte varför man kan plocka upp vissa grejer. Jag plockade nyss upp en kanna. Kolla, jag håller i en kanna nu. 6,5% alkohol. Dubbmeister. Okej, okay, jag ska göra så här. Jag ska se om han blir sur. Om jag kastar öl på han. Micke, kom då. Va? Ja, kom nu. Ja, nej, inte jag. Såg du han sist? Eller var det för att du hade ryggen? Ja, jag såg. Nej, jag såg han. Oj. Kan jag ta den där radion? Okej. Okay. Ja, vi vet att han bor här, Mikael. Mm. Åh, nej! Åh, nej! Åh, nej! Åh, nej! Jag hörde! Jag hörde han! Jag hörde han! Jag hörde han! Jag har stigit lite på... Den ligger på 5. Mm. Kan ni kolla kameran? Micke, kom hit och ställ dig här i korridoren med mig. Vi har ryggen fri. Det är bara att springa ut här. Håll koll på kameran inne där och se om man är i hörnet eller någonting. Mm. För om det börjar... Jag säger bara ghost orbs. Ja, han är ju där. 100%. Ingenting där just nu. Ja, han är där. Ja, men just nu är han inte. Gå in och kolla om han är där, Mikael. Ja, jag har redan gjort det. Ja, men gå in till hörnet. Jag vill inte. Alltså, det är så här, han kom ju fram när ni var här inne och pratade med han, så kom inte och anger him. Åh, kolla den där lyften sig! Där lyften sig! Sprayburken, sprayburken, sprayburken! Ja. Det var ju skitkul typ, då vi spelade med Jessica och vi var inne på toan och den typ, var jätteaktiv. Ja, de kan vara riktigt interaktiv med oss. Dörren stängdes. Dörren bakom dig stängdes. Mikael, du går rakt mot han. Han är i hörnet. Okej, utspring, spring. Han går mot dig. Han går mot oss, Mikael. Oh shit, han jagar mig. Shit, vad långsamma han är. Är han efter oss fortfarande, Sanna? Kolla på honom. Ja, det är han. Jag ser han. Fuck! Okej, okay, trappen upp. Nu är det lugnt igen. Ja, nu är det lugnt. Men vi måste göra lite tester här, för vi vet var han bor nu. Vi kan inte kolla... vad heter det? Vill du ha den här EM-mätaren, Pontus? Eller vad heter den här ficklampan, den andra ficklampan? Har vi någon fotokamera med oss? Eller glömde vi det? Jag har tagit några bilder på en redan. Du har gjort det. För genom att detect a ghost presence with motion sensor. Ja, det där hjälper oss ju inte. Vi måste ju helt enkelt ta reda på vad den här är för någonting. Så att var det någon som tog upp UV-lampan? Åh nej. Jag slängde den. Åh nej. Okej, vi måste kolla i kameran, Mikael. De är fucked där inne. Fort! Tänk! Tänk, Sanna! Oh, fan! Oh my god. Släck! Okej, vi måste kolla här, Mikael. Jag får hamna. Var inte det en orb som for? Jo, det är en orb. Okej, nu ser vi Sannas headmount här. Okej, vad är det där? Han är utanför.
Ja. Okej. Okay. Okej, okay, det är lugnt. Jag som bara vill gå och kolla på boken. Oh my god. Jag vill prata med han i radion. Han måste ha snus, jag håller på fan. Han har inte skrivit boken, så jag tror inte att det är den. Så inte skrivit i boken? Nej. Okej, okay, då ska jag kika här då. Om den inte har skrivit i boken. Vi har spiritbox. Nu sticker vi. Har ni spiritbox? Alltså, hello. Då är det en mare. Okej, okay, let's get 100%. Det springer sen. Jag skyndar nu för fan innan det blir... Då lägger jag bort min lilla ficklampa. Hurry the fuck up! Nej! Hurry! Kan vi celebrate i bilen? Ja. Det här är celebration. Celebrate all by the celebration. Well done. Okej, okay, alla fyller i journalen. Oh, just det. Ghost or freezing temperatures och book var det va? Nej. Spirit box. Och sen går det till ghost type och går till mare. En successful hunt, om jag får säga det själv. Ja, och jag blev inte disconnected. Nej, det är fint. Så nu blastar vi iväg här och hoppas på det bästa. Asylum. Det var en mare. Level 9. Så i nästa episod så kör vi Asylum. Så hoppas ni ser fram emot det. Så får ni ha det bra allesammans. Så ses vi på andra sidan. Hej då! Bye! Hej då!